Och jag skulle åka till Amerika. Jag skulle spela på en countryfestival. Och jag kände att när jag åker dit vill jag ta med mig någonting ifrån Sverige. Ta med mig någonting ifrån mina egna rötter. Och då hörde jag om den här myten. Att det som kan vara som en refräng. Kom liljor, akvileja, kom rosor och salvia. Ljuva, kryssmynta och hjärtans fröjd. Nämligen att dessa örter tillsammans skulle kunna bilda ett abortmedel för flickor som hamnat i olycka. Detta visade sig att det kanske inte är sant. Men idén skapade en sång i mig, en engelsk version av Ut i vår hage, som handlar om den här flickan som hamnat i olycka. Vi behåller refrängen på svenska och ni är mer än välkomna att sjunga med. Om ni inte vill sjunga så kommer jag inte att tvinga er. Once